Ja, nu står jag här igen med Erik Johansson, bildkonstnär. Det ska bli ett konstverk av mig och den här flaskan. Precis. Det ska bli väldigt spännande att se. Vi ska spara lite på det, men på något sätt ska du lyckas få in mig i den här flaskan. Mm. Men innan dess måste vi prata om hur du bär dig åt. Flera på min redaktion som hörde att du skulle komma och säga "Åh, wow, jag älskar det här." För du är liksom... Du är en kombination av en databildperson och en fotograf, ja, kan man säga. Man kan väl säga att det börjar alltid med en idé, så det börjar alltid med skisser. Liksom. Väldigt enkelt. Väldigt enkelt. Ja. En enkel idé. Liksom. Och sen handlar det om att försöka hitta ett sätt att fånga de här liksom, omöjliga ofta idéerna. Ja. Och det gör jag ju med kameran, så allt är ju fångat. Och det kan ofta handla om att man bygger en modell eller att man liksom använder... ett sätt att tänka på hur man kan kombinera det olika. Mm. Vi har ju haft fantastiska bilder här. Ska vi bara titta på den här fisken som ju är en av de bilder som du består av väldigt många bilder. Bara för att ta ett exempel. Och du är ju nämligen med på en utställning där den här uppdragen är i väldigt stor format, va? Precis. Det här har du fångat en fisk och sen är det en ö och sen är det en botten. Och så fogar du ihop det, eller? Precis. Man kan väl säga att för mig är fotograferandet mer som ett materialsamlande. Att liksom ett sätt att fånga de olika pusselbitarna jag behöver. Och sen är väl mer datorn mitt sätt att lägga pusselbitarna på plats. Och det handlar ju ofta om att liksom fånga olika miljöer från olika platser. Men det handlar också om problemlösning, att hitta ett sätt att kombinera liksom att det ser bra ut ihop också. Att det är samma ljus och samma perspektiv i de olika delarna. Nu har du berättat, skissblocket är vad du börjar med. Kameran har du alltid också som ett viktigt, naturligtvis, för det är riktiga foton. Ja. Men om du visar hur du börjar bygga de här bilderna med din dator. Ja, precis. Det är ju alltid uppbyggt med, det är massa lager, allting och alla olika delar egentligen fotograferade för sig. Men det är också det att liksom jag bygger upp det. Jag försöker att skapa samma miljöer som jag fångar. Ska du ta den där bilden och bara lägga ut den som den blev när den blev färdig först? Precis. Om vi lägger ut så här. Det här har vi till exempel då. Jag gillar också att leka med perspektiv. Så här har vi ett exempel på en bild som är ett hus som man kan se som både inne och ute på samma gång. Det är lite pet som inspireras ju nästan ut så. Ja, men lite. En svensk Escher-variant på något sätt. Men också där, till exempel den här mannen här i bild. Då har jag faktiskt fotograferat honom på en... liknande plats. Jag har byggt upp ett bord, jag har byggt upp ljus så att man har det från samma plats som den här lampan kommer in. Och pappersbitar och en dörr och sådär. Och sen liksom klipper jag ut honom och lägger in honom här. Också liksom en hund där bakom också. Ja, vi har en liten hund här. Och det finns väldigt mycket detaljer som man annars inte ser. Liksom. Även de här skisserna på väggarna som jag har jobbat väldigt mycket med. Men hur många bilder är det här i samma bild så att säga? Ja, men ofta kan det vara liksom, flera hundra bilder som är kombinerade för att skapa de här bilderna. Så det tar tid att göra en sån här bild? Ja, men man kan ju också, det finns ett annat exempel, till exempel den här bilden. Den består bara egentligen av två bilder. Och det är dels en man som drar en presenning över en äng och en bild på en väg. Och sen handlar det om att få liksom, den här övergången att se bra ut. Då tänker jag direkt Salvador Dalí, för jag vet att det är en av dina inspirationskällor. Ja, och Elsa Beskow. Ja, Sven Nordqvist. Det är väldigt bredd. Ja, jag tror att jag gillar det här liksom barnbokstänket, gå in i de här fantasivärldarna. Men också surrealismen och försöka förverkliga någonting som faktiskt inte finns. Ser du den här bilden från början i ditt huvud? Ja, men... Den här killen som drar en presenning, ser du den? Ja, alltså det börjar ofta som en väldigt enkel idé. Och jag tror att mycket av inspirationen kommer från att liksom tänka på en kombination av två oväntade saker. Om vi skulle ta ett exemplet här med huset här, då kan man tänka, idén föddes egentligen med att jag först, liksom, om man tänker bara att man har en kub så här, då kan man ju se egentligen som det här hörnet, man kan tänka att den är både inåt och utåt på samma gång. Jag tänkte det kunde vara intressant att göra en bild på det på något sätt. Så man kan ju också vända på kuben och se den upp och ner. Och då ser den ut så här. Och då tänkte jag, då kanske man, om man gör det här till ett hus istället. Så att det är som ett hus man ser underifrån. Liksom. Men då kan man ju faktiskt även tänka att det här är inne. Liksom, så att en person kan vara här. Liksom. Så ofta börjar det med något enkelt, ungefär så här. Men du börjar så enkelt på en skissblock helt enkelt. Ja. Som dina små böcker där som du har med i block. Precis. Och sen handlar det om liksom ett problemlösningstänk. Att försöka tänka hur man kan fånga de här omöjliga platserna. Liksom. Det här finns också samlat i en bok, men i den här utställningen. Men jag måste bara visa som du har tagit med dig. Den här som är bredvid dig i den här bilden. Med två män som bär på en LP-skiva som är enorm, eller om det är en EP.
Precis. En stenkaka är det kanske till och med. Ja, det är det faktiskt. Ja. Tanken med den här, jag inspireras också mycket av musik när jag skapar mina bilder. Ja. Och här har vi liksom ett landskap som växer ut som ljudvågor ur en trattgrammofon och blir till ett landskap. Och den idén var väl att jag tänkte, jag såg såna här ljudvågor, liksom, jag satt och redigerade en video som jag gör ibland. Och då tänkte jag att det ser ju faktiskt ut som ett landskap, de här ljudvågorna. Och då kanske man kunde skapa en bild med det på något sätt. Ja, och min syster hade en... och det ser ju verkligen ut som de är i den miljön när de går och bär den där tunga stenkakan. Förgrunden är fotograferat på Island här, men det här är ju svenska landskapet. Mm. Och min syster hade en gammal trattgrammofon som jag fotograferade. Men du, nu blir man ju väldigt nyfiken på vad jag blir väldigt nyfiken på hur du har gjort med mig. Du kan väl säga att de här har tagit väldigt lång tid att göra de här bilderna. Ofta tar det ju flera månader liksom, att sätta ihop det här. Men nu har du gjort en snabb version där du skulle göra någonting med mig. Och då valde du att försöka stoppa in mig i den här flaskan. Ja, och då blev det så här ungefär. Så det blev lite speed photoshopping här för att få ihop någonting. Och det var ju också samma sätt där. Samma tänk att fotografera dig i samma ljus som jag sen fotograferade flaskan då. Och samma perspektiv. Och det är väldigt roligt, för då har du satt flaskan på vår matta, men det ser ut som mossa nästan. Precis, jag jobbade lite med, när man bara hade bilden på flaskan såg det lite tråkigt ut så här liksom. Så då tänkte jag klippa ut och skapa lite mer dramatisk stämning. Hade du fortsatt jobba med den här så skulle du kunna lägga in väldigt många andra grejer bakom då. Precis. Som du liksom bara bygger på en bild. Jag tror att det är mycket det här också att fråga sig varför en bild blir intressant. Inte bara att skapa en wow-effekt liksom, utan att det kanske finns en anledning till att du är fångad i flaskan och miljön runt omkring. Det kanske skulle vara, är du på en öde ö? Liksom jag måste ut på något sätt. Precis. Just det. Jag är inne i ett manssamhälle och måste komma ut som feminist. Ja, man kan tolka det lite som man vill. Ja, men det är väldigt spännande, för det är ju symboler du bygger runt bilden då. Ja, jag tror att mycket, det kan ofta födas som en ganska enkel idé, men sen handlar det väldigt mycket om arbetet att hitta ett sätt att göra det intressant och få det att liksom, man kan tolka in saker i det också. Ska vi titta på fler bilder? Vi ska titta här var det här. Här är en bild som jag... Här vill jag experimentera med just att få ett landskap att öppna upp som papper, kan man säga. Och det var också det att liksom, då kändes det ju... Varför kan ett landskap öppna upp som papper? Vad finns det för anledning? Och då tänkte jag på sån här... Magasin har man ibland sån här... Man kan klippa ut... vad ska man säga? Sån här annonser. Ja, men också klippdockor och så. Man har ofta den här prickade linjen som man klipper längs. Ja, och då tänkte jag på att även i vägen har man den här prickande linjen som man kan Där är flaskan igen. Och det är faktiskt samma flaska som som jag satt in dig i här. Fast jag jobbade på ett annat sätt. Och det här är en bild som jag jobbade med under flera månader för att få till. Och jag även fotograferade faktiskt flaskan under vatten för att få det. Ja, så det är ju verkligt, för du ville ha hela flaskan uppe och ner. Ja, man kan väl säga att just liksom det här med att jag försöker, även om jag skapar väldigt surrealistiska scener, så försöker jag alltid fånga så mycket som möjligt i bild, liksom, i kameran. Och sen drar jag det ett steg till i Photoshop kan man säga. Ska vi ta en bild till, för det är så roligt att se hur du har gjort. Ja, här är en man som hänger upp tapetlängder och liksom döljer det gamla fula. Liksom. Ja, just det. Man kan byta väder helt enkelt. Ja, man kan alltså och tänka utsikt. Lite... Ja, precis. Det finns väl... Det är som Kalle Anka. Ja, precis. Man var så pigg i husvagnen. Lite så. Ja. Det är många som säger det. Och mycket av detaljerna i de här bilderna, man ser inte riktigt allt nu här. Liksom. Och, så egentligen, jag kan väl säga, det bästa sättet att uppleva de här bilderna är ju på jättestora printer. Ja, som just nu är på fotografiska. På fotografiska. Ja, det är väldigt roligt att titta på. Och de ligger också på nätet, va? Så man kan titta precis, på dem. Precis, erikjohanssonfoto.com. Mm. Och man får gärna komma på utställningen också på fotografiska. Du, vi tar en sista innan vi stänger. Den här tjejen med resväskan måste vi ta också. Precis. Ja, det har vi också liksom. Den här kallar jag Don't Look Back. Och det handlar väl mycket om att se framåt och liksom inte titta tillbaka så mycket. För det där ser ju ut som om det kunde vara en bild bara. Ja, ofta är det ju det jag vill uppnå. Ja. Liksom så. Men, och sen kan det vara surrealistiskt i olika grad. Liksom. Mm. Men i det här fallet så hade jag ju faktiskt hjälp av en lastmaskin som tippade ut jord som jag kunde fotografera ihop med den här bilden när den här tjejen faktiskt går på vägen. Och så fågelsträcket där borta. Det är ju så med den här bilden. Man upptäcker ju saker vart efter när man tittar på dem. Precis. Det är väldigt symboliskt. Det där är ju en sagobild på något sätt. Man går till världens ände, på väg mot världens ände. Precis. Ja, vad roligt att du kom hit och visade dina bilder. Och vi har en bok, den står här också. Vi lägger ut allting. Ja. Du får inte göra mer reklam nu. Nej. Men det var väldigt kul att få se dina bilder. Och vi lägger ut mer information. På Fotografiska kan man alltså se den här utställningen i Stockholm fram till 10 april. Det kan man göra. Ja. Tack Erik. Tack så mycket.